Pernilla Wibergs älskade dotter har vuxit upp, så ser hon ut idag. Pernilla Wiberg är en av Sveriges mest framgångsrika idrottsstjärnor. Efter karriären flyttade hon till Monaco tillsammans med sin make Bödvar och deras två barn, Axel och Sofia. Nu har dottern Sofia blivit vuxen. När Pernilla Wiberg, 54, bara var 14 år vann hon, som tävlingens yngsta deltagare, ungdoms-SM och två år senare knep hon första platsen i den internationella finalen i Italien. När Pernilla sedan tog sin första seger i världscupen 1991 presenterade hon sig för Sverige och den alpina världen som Pilla. Resten är historia för den Norrköpingsfödda superstjärnan. Med två OS-guld och fyra VM-guld i ryggen tog Pilla sitt pick och pack och flyttade till Monaco med familjen. Men anledningen till flytten har hon tidigare förklarat som motvillig, trots att hon idag trivs väldigt bra i furstendömet. På grund av ett ekonomiskt bakslag, där hon förlorade 8 miljoner i skattepengar, rekommenderas hon att flytta utomlands. Där bor hon nu tillsammans med maken Bödvar Bjerke, och barnen Axel och Sofia. Pernilla Wiberg, fritidshus i Sverige räcker. Hent har tidigare pratat med Pernilla om livet i Monaco när hon ställde upp i programmet Stjärnorna på slottet. Alla tror väl säkert att det är som att bo på ett slott hela tiden om man ska relatera till programmet. Men det är ett helt vanligt liv här nere också. Vi har helt vanliga kompisar men som är från hela världen. Det är något som jag uppskattar väldigt mycket, från hela världen, olika kulturer, religioner och sånt. Så när vi brukar sitta och dricka kaffe på morgnarna så pratar vi och det är väldigt högt och lågt om allt. Från världspolitik till familjerelaterade utmaningar som man kan hjälpas åt med, säger Pernilla. Hent frågade även Pernilla om det då fanns några planer på att flytta tillbaka till Sverige. Nej, för tillfället inte. Vi har fritidshus i Sverige och det räcker så länge. Sommarhuset som Pernilla refererar till är ett fritidshus med skötomt i Åkersberga, nordöst om Stockholm. I en intervju med Hemtrevligt berättade Pernilla att barnen pratar flytande svenska, trots att de aldrig har bott i Sverige eller gått i en svensk skola. Trots att barnen är uppvuxna i furstendömet är Sverige mer hemma än Monaco eftersom att det är där familjen finns. När Axel var liten sa han alltid att han bodde på tre ställen, i Monaco, i Stockholm och på hotellet, sa Pernilla till tidningen. Pernilla Wibergs dotter går sista året på gymnasiet, så ser hon ut idag. Pernilla och Bödvars son Axel är född 2003 och just nu är han i USA och satsar på sin fotbollskarriär. Sist Hent pratade med Pernilla 2023 så gick dottern Sofia andra året på gymnasiet. Det betyder alltså att hon i år tar studenten. På Instagram lägger mamma Pernilla upp en del uppdateringar på sin dotter och så här ser hon ut idag. I intervjun med Hemtrevligt berättade att barnen inte har tränat utförsåkning som mamman, utan Sofia tränade, i alla fall 2022, gymnastik på hög nivå hemma i Monaco. Under Instagram-inlägget känner några följare inte igen delar av familjen. Är det din dotter du har med? Oj, vilken vacker dotter ni har, skriver två följare.